Hej och välkommen till den här filmen om prepositionerna i och på. Vilken preposition är rätt? På eller i? Jag läser en mening i taget och du funderar någon sekund innan du ser svaret. Du kan pausa och tänka. Ulla bor 2 rum och kök. Ulla bor i eller på 2 rum och kök. Här har vi i pennan. Ulla bor i 2 rum och kök. I 2 rum och kök. Hennes lägenhet ligger 3:e våningen. På 3:e våningen eller i 3:e våningen? I. Nej, jag skojar. På. På 3:e våningen. En våning är på. Nu sitter hon i köket och läser. I köket eller på köket? Hon sitter i köket. I köket. Och läser. Koppen. I eller på koppen? Koppen hon dricker ur. I eller på bordet? Koppen, bordet. Koppen, bordet, har hon kaffe? I eller på? I koppen eller på koppen? I bordet eller på bordet? I koppen, i koppen. På. På bordet, på bordet. Har hon kaffe? I eller på väggen? Väggen hänger ett foto. I eller på en ram? I eller på väggen, i eller på en ram. På väggen, på väggen. Hänger ett foto i en ram. I en ram. Fönstret, i eller på fönstret, står det blommor, i eller på en fin vas, och i eller på taket är lampan tänd. Lite svårt. Man säger i fönstret, inte på fönstret. I fönstret står det blommor. I. I en fin vas och. Den här är lite svår. Man säger i taket. I taket. I taket. I taket är lampan tänd. Lampan i taket är tänd. Hon tittar i eller på klockan. Inte den klockan. Den i eller på väggen. I eller på väggen. Hon tittar
på. Hon tittar på klockan. På klockan. På väggen. Oj, den är redan kvart i eller på 9. Tiden. Kvart i eller kvart på 9. Det är. Man säger kvart i 9. 10 i 9. 5 i 9. 20 i 9. Det är i. När vi pratar klockan. På eller i lördagar. Det är tidsuttryck. På lördagar eller i lördagar. En tid. Brukar hon träffa sina väninnor? I eller på stan? Kvart. I eller på 10. Så nu måste hon klä i eller på sig. I eller på en gång. Det var en lång mening. En lång mening. Det heter på lördagar. På lördagar, och det är en tid. På lördagar brukar hon träffa sina väninnor på stan eller i stan. Där kan man säga både och. Man kan säga på stan eller i stan. På lördagar brukar hon träffa sina väninnor på stan. Eller på lördagar brukar hon träffa sina väninnor i stan. Kvart, där hade vi redan, den var enkel. Kvart i 10. Så nu måste hon klä på sig. Man klär på sig. Det är ett partikelverb, att klä på sig. Reflexivt partikelverb. Så nu måste hon klä på sig på en gång. På en gång. Det är ett uttryck, och det betyder nu, genast, på en gång. Det är ett uttryck. Så, här var några exempel på prepositionerna i och på.